på sin video. I rutan syns en rund raket på väg mot Jupiter, vem vet. Han lever med i filmen, han tror att den är sann. Han tittar på en annan och den är likadan. Det är video bullshit. Video bullshit. Video bullshit. Shit, shit, shit. Mamman som är 30 år tittar upp på video. I rutan kommer Peyton Place med en massa vackra face. Hon lever med i filmen, hon gillar romantik. Fast Peyton Place är rottig, så har den ej sitt lik. Det är video bullshit. Video bullshit. Video bullshit. Shit, shit, shit. Pappa som är 52 diggar också video. Han ser på kroppar tyst i smyg som inte har ett enda tyg. Han lever med i filmen och älskar han var ung, då det fanns en massa flickor bland vilka han var kung. Men det är video bullshit.